Varmt välkomna till Gröbal och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och demonstrerar en produkt i super slow motion. Ja, men Erik, står inte och pissa här nu. Vi är mitt i Uddevalla. Ja. Ja. Jag tror att det är böter på det till och med. Tror du? Ja, jag tror det. Ja. Kolla upp den. Lagen om... Skulle du betala för mig då? Vi är ju då i Uddevalla. Ja. Mm, precis. Och ska träffa Hasse på Jansson Musik. Exakt. Ja. Kan du låta lite mer energisk? Nej, men det ska bli svinkul. Det är ju en häftig musikaffär. Vi har ju varit här tidigare och köpt både gitarrer och starkare. Jajamän. Så jag tycker vi flyger in. Ja, precis. Det är väldigt vackert här. Ja. Har du tänkt på det? Nej. Men en grej jag har tänkt på som är lite kul. Står Jansson Musik där. Ja. Och där nere ligger Jansson Frisör. Så jag undrar ifall det är någon form av coincidence eller om det är Det känns som en sån här stor mogul. Precis. Nu är vi här. Beauty. Här är vi. Hasse. Hej. Hallå Hasse. Välkommen. Tjena Hasse. Shit, vad kul att vara här. Ja, verkligen. Vi har ju velat komma hit flera gånger. Vi var ju här och köpte vår stärkare. Gitarrförstärkare. Tack. Är du eller jag som är artist eller? Det är du tydligen. Ja, tydligen. Mm. Och då fick vi en väldigt bra känsla av den här butiken och, och dig. Och Jansson Musik, hur länge har du haft det här? 11 år blir det nu. Ser du? Ja. Du heter Jansson i efternamn? Nej. Nej. Köpte en färdig butik som är från 1901. Oj! Ja. Häftigt. Så det är en riktigt gammal, sunkig butik. Ja. men den är superhärlig. Jag tycker den är, det är så... Det är någon speciell känsla när man kommer in här. Ja. Kul. Godisbutik. Ja, det är verkligen. Ja, precis. Och du, vad gjorde du innan du hade den här butiken? Jag hade lite olika jobb. Jag jobbade som anställd då, i bankbranschen i många år som ung. Mm. Har alltid lirat. Okay. Sen sadlade jag om, gick på Folkis, musik, Folkis. Alltid tyckt musik var roligt. Och sen dök det här upp så, once in a lifetime. Kände ju tidigare ägaren. Han blev min mentor under, är fortfarande kan man säga, men under ett år liksom. Mm. Gick jag nästan bredvid på heltid. Så. Wow. Aha. Okay. Kul. Började du i bankbranschen för du tänkte så här, på banken, där finns det mycket pengar. Ja. Nej. Man går ju i hjulspår och föreställningsvärldar, så det blev bank liksom. Ja, men jag tänker för annars, förutom att det finns mycket pengar på banken, så tänker jag att banken är ganska tråkig liksom. Så här styrd och fyrkant och så. Men helt rätt. Kanske. Ja, men du kanske har haft ganska mycket användning av den kunskapen i ditt eget företag. Så är det ju också givetvis. Så är det. Ja. Det har jag haft nytta av. Och just det med att planera så man inte sover dåligt på nätterna. Liksom. Ja, just det. Den har varit viktig, känner jag. Den ekonomiska planeringen då. Ja, det är det. Mm. Det är det. Ja, vad skulle du säga då är största skillnaden på att gå från att vara anställd till att bli egen företagare? Ja, en stor skillnad är ju att alla trygghetsnät som finns som anställd är ju fullständigt borta som egen. Och det får man ju se över liksom. Ja. Sen är det ju en frihet på ett sätt, givetvis. Men också en betungande frihet. Ja, tjena. Kunder. Ja, tjena! Tjena, vad läget? Vill du vara med på film? Ja, det är jag som är film. Ja. Jag blir nyfiken, din roll här, var någon form av stjärnstatus har du i alla fall här inne? Ja, det är det jag har, va? Utan han så finns inte jag. Va? Men du har varit ute och härjat i dina dagar. Eller ser jag sliten ut? Nej, du har den auran. Okay. Ifall ni dealar lite med business där så tittar vi runt lite samtidigt. Kaffe! Skulle ge ett tips till en ung person som ska driva eller kanske starta ett företag. Mm. Vilket skulle vara ditt bästa tips då? Jag har inte alla svar på det, men det som har varit värdefullt för mig det är att ha någon form av mentorstöd. Det har varit avgörande för min del. Mm. Är man yngre än vad jag var så finns det ju på skolorna liksom, gymnasiekurser man kan gå.
Det tror jag är väldigt viktigt om man är ung. En mentorskap, det tror jag på. Just det. Hur kom det sig att du, jag menar, du fick ju gå med den här, han som hade butiken innan här som mentor. Var det någonting som han erbjöd sig eller var det någonting du kom på bara så här? Ja, det var liksom lite förutsättningen från min sida, och han kände väl också att från hans sida att för att det här ska kunna funka på sikt så är det bra om vi kan liksom jobba ihop. Jag lär mig branschen. Sen får jag ju forma det, den här butiken, utifrån mina förutsättningar. Så att det har varit ett väldigt bra mentorstöd för mig då, att bolla idéer, tankar, utveckling och så vidare. Så att, ja, det har varit jätteviktigt. Jag håller med om den, den är bra. Mentorer. Mentorskapet. Om du fick förändra någonting, om det är någonting du har reagerat på som du vill förbättra eller förändra i företagsklimatet i Sverige. Wow. Vad skulle du välja? Åh, mycket stor. Det är en bred fråga. Det är en stor fråga. Jag tycker lite trygghetspaketen som egenföretagare, det är tufft. Ska man starta upp något, driva någonting och utöver det ha tid och ork och ha koll på så man inte hamnar liksom utanför trygghetssystemet. Det är tufft tycker jag. Jag skulle nog vilja se att det finns lite mer enkla lösningar för företagare att hamna i de sociala skyddsnäten. Ja. Det tycker jag. Ja, okay. Hur det ska gå till rent praktiskt. Nej, får någon annan lista ut. Det tycker jag. Det du tycker är mest positivt med att driva eget, det du nämnde tidigare, det känns som att det är friheten. Ja. Och sen givetvis att få jobba med någonting man brinner för. Ja. Även om det kan vara en svår kombo så får man försöka ändå hålla det affärsmässigt. Jag måste ha mat på bordet och tak över huvudet liksom. Ja. Så. Kan du ge ett exempel på en sån kompromiss du har gjort någon gång? Med passion kontra ekonomi? Jag har ju några gitarrer jag inte kan sälja liksom, för det går inte. Jaha, för att de står dig för nära hjärtat? Ja, alltså det blir skötebarn och så älskar man dem och så kan man inte sälja. Okay. Det är en stor konflikt. Ja. Det händer ofta. Det är som man säger när man är grisbonde, man ska inte... Vi träffar ju Nibble gårdsgris. Och de säger att man ska inte ge namn på grisarna, utan då blir det jobbigt. Ja, exakt, precis. Utan de får heta nummer. Mm. Det är ganska hemskt. Ja, men det gör vi också. Vi är också numrerade. Ja. Ja, men det är ju julafton varannan dag här när det kommer paket och man får sätta händerna i och justera och göra setup. Så, och så ser man kunden sen sitta och njuta. Ja. Ja, det är men det är ju kul och det är ju det som är lite grann kärnan eller hjärtat i det egna företagandet kan jag tänka mig, att just känna den där känslan. Bytet är ju så att varje företagare vi träffar har vi försökt att byta en grej med. Vi började med en tonicflaska, sen har vi bytt vidare till två tonicflaskor, en ring och, lite, och så vidare och så vidare. Och det här har resulterat i att vi har en väldigt, väldigt fin grej just nu. Efter 10 byten hade vi faktiskt bytt till oss en bil. Så att det har gått snabbt uppåt. Just nu i alla fall, i potten, så har vi från en företagare vi träffade för ganska nyligen. Salgado heter de. De sysslar med digital kommunikation och marknadsföring på internet. De har satt ihop ett paket som är värt 45 000. Det är 30 000 i betalda annonskampanjer på Facebook och Google. Eller Google lite grann beroende på vad då den som tar över det här presentkortet vill göra. Och sen är 15 000 då i strategi och det är väl någon workshop inkluderat i det där, att man ringer och tar reda på att om du säger så här, jag vill ha mer kunder, då kan de fixa fler kunder. Så det är paketet värt. Är det något som är intressant? Behöver du fler kunder? Du har det tillräckligt. Nej. Ja, men då är det ju kanon. Det var ganska enkelt då. Ja, den var enkel. Ja. Men då var det ganska enkelt där. Du vill inte ha fler kunder helt enkelt. Nej, exakt. Exakt. Alltså, vilken lyxverksamhet. Ja, eller hur? Varje företagare vi träffar tar med sig en produkt. Ja. En produkt som vi på något sätt emulerar i Super Slow Motion. Vad har du hittat på för kul? Ja, vad kul! Nej, vad ball det var! Wow, det är en alien-ukulele. Ja, den är självlysande i mörkret. Men, så gärna kvällstid. Men varför... Ja, men vill du verkligen ha sönder den här? Oh, ja. Är det något fel på den? Ja, ja, det är en ukulele. Jaha. Ja. Är det då? Men den är asball. Är det en sån här grej i...
i gitarrvärlden att ukulele det är så här fy. Eller jag har aldrig... För det är bara fyra strängar, eller? Jag är sångare. Så jag vet inte alltså. Ja, men du hör ju. Ja, okej. Okay. Ja, men det blir ju skitbra ju. Vad kul. Hasse, grymt nöje. Super. Vad kul. Nu ringer jag, nu får jag göra business här också. Ja. Vi har ju kastat, vi har gjort lite roliga grejer i varandras ansikten. Vi har kastat hästbajs. Korv. Du har slagit mig i ansiktet med boxningshandske. Tårtan. Ölig. Och jag gillar det spåret. Ja, du gör det. Ja. Ja. Och så tänkte jag så här, den här ukulelen, ja men det är ganska så här, ganska lätt trä på något sätt. Men jag tänkte att vi skulle ha en hjälm till det här. Det ja. Föreslog jag, men då sa våran kameraman, det klarar han er utan, för han vill ha effekten då. Då tänkte jag att då får han visa hur man klarar sig utan hockeyhjälm och så får han dunka in den här i huvudet. Ja, så jag tror att det kommer göra ont som alltså. Jag tar över kameran och du vågar låta mig ta den här. Ta det bara lugnt. Hur känns det här? Ja, det känns inte så bra. Ställ dig nu vart du ska stå någonstans. Ja, precis. Sluta. Jag tänkte så här, kanske ställ dig du där då? Ja. Ja. Ska du stå där? Ja. Ja, där är det. Men alltså, ska jag vara så här då? Vill man se så eller vill du se lite... Ja, det här, vi kör bara. Det där, vänta, vänta. Jag började ställa fokus här. Jag har inte börjat räcka. Var det längst in eller längst ut jag gjorde det? Längst in i zoomen, ut i fokus. Jag fattar inte hur du orkar med det här jobbet. Nej, det säger jag. Nej, jag är i fokus. Ja, du är i fokus. Och stå kvar där! Tack. Okej, okay, ser du mig, Karl? Du fick mig fan... Ja, jag ser dig. Du får inte röra dig för mycket nu, Jägg. Huvudet ska vara kvar där. Men alltså. Ja. Ja. Ja, men är det räck? Ja, det är räck. Aj, aj, aj. Alltså, fy f***, vilken smär. På andra sidan. Ja, vänta, vänta, vänta. Det här är otroligt kul, alltså. Vänta. Ja, nu tar den här. Hårt. Jag är redo. Okej. Alltså det är så sjukt! Det händer inte så mycket. Hur känns det i skallen? Okej, sista! Nej, men hur känns det i skallen? Ja, som vanligt. Då kör vi tagning tre här då. Alltså... Alltså Jake, alltså... Nej, nej, nej. Gick det där? Nej, men alltså han är ju helt sjuk i huvudet, våran kameraman. Vi är ju ganska dåligt säkerhetstänk överlag, men han är ju ännu sämre. Gå, toaletten får du gå till. Jag vill se en spegel. Ja, precis. Ah. Snyggt ju. Vad sa jag att du skulle få? Ja, Janssons musik, Uddevalla. Aj, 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 aj. Började bra. Slutade... Ja. Mindre bra. Ja, men Jake kommer ju ha ett minne för livet i pannan i alla fall. Precis. Han är ändå en vuxen man. Han är... Och vi varnade honom 71 gånger för det där. Ja, han är ju inte klok. Nej. Men kul var det i alla fall. Ja, det var det. Och allting gick ju bra. Eller har du pratat med honom efteråt? Nej, det har jag inte gjort. Han har inte tagit av sig på ett tag faktiskt. Har du det? Nej, jag har inte fått tag på honom. Mm. Oj då. Ja, det kanske vi ska kolla upp. Ja, okej, men nästa avsnitt i alla fall då. Kanske då ska inte vi... så bra. Ja, precis. Var ska vi sen? Trollhättan, backstage rockbar. Kul ska det bli! Ja, det blir det. Hej!